Hallo, hei, sier han. Det er fest. Det er fest i dag. Olika orsaker, men första orsaken är att paraply faller där. Det är fest för att vi firar... Okej. Vi firar, ja. För att jag är tacksam till... jag är tacksam för att jag får tappa min krona. Nej, jag är tacksam för att jag får ha dig som vän. Dig som... Titta på mina bloggar, på mina videobloggar. Tack att du finns. Och tack att... Ska jag ha en krona? Ska jag se på ditt huvud? Sluta. Hej! Förlåt, hej. Det här är min kompis. Nicke. Hej, jag är Nicke! Och jag är också med! Och vet ni, vi firar också Mårten. Han vill ta kronan på ditt huvud för du är så fin kompis till Mårten. Men... Vi firar också Mårten Talk videoblogg, Augusti Celebration. Och du ser här nere finns det massa olika klipp. De bästa klipperna från augusti 2014. Och jag är Nicke som jag redan sa. Och jag är jätteglad att få det här med Mårten. Mårten, nu är det din tur. Mårten! Ja, det är bra. Jag kommer tillbaka här. Och min krona föll igen. Min krona här. Men den skulle du få. Varsågod. En krona. Och det är så här. Jesus älskar dig. Och han... har kommit för din skull till jorden, för han älskar dig. Och han vill uppmuntra dig som prins och prinsessa. Jag älskar dig, säger Jesus. Och vet ni vad? Vi är olika. Och han älskar oss allihopa på samma sätt. Vi är olika. Någon är en visselpipa. Andra är en cymbal. Någon är en mungiga. Och alltså vi är olika. Och någon är ett munspel. Okej. Och någon tappar kronan. Och någon har en sändlig ballong som... Det funkar inte. En ledsen, du är sjuk. Du har tappat din krona. Bara ply. Allt bara skiter sig. Nej, vet du vad? Det finns en hjälpare. Och Jesus Kristus, han älskar dig. Om du är en kasun. Eller om du är så här. Långa, korta, smala, tjocka. Gud älskar allihopa. Och det är så här. Vissa tycker inte alls om det jag håller på med just nu. Någon tycker att det inte är alls bra det jag håller på med. Det är jättedåligt, Mårten. Sluta predika. Sluta vara så glad. Sluta skriva, ta en paus, gå och lägg dig, dra något gammalt över dig. Du är för glad, du är för allting. Är jag glad, så det är fel. Är jag för allvarlig, så det är fel. Allt är bara fel ibland, men vet du vad? Gud älskar mig också. Och jag är så tacksam för att du har sett på mina blogginlägg och kanske gillar dem också. Och det kommer mera i fortsättningen. Augusti. Varje och varje, nu kommer september. Men livet som bubblar fram tar aldrig slut, för Jesus lever. Och han vill ge dig liv i överflöd. Du får bubbla fram ur ditt hjärta. En del blogginlägg så tar tag i det här och berättar om hjärta. Se på det här smile. Det är inte att klistra på sig en massa låtsas liksom glädje, utan på riktigt bli glad i Jesus och få wow, kraften. Jag har tänkt mycket som jag har missat här nu, men här är så här saker. Ett sånt ljud, vi är olika. Så någon är högljud, andra är mer stillsamma. Och så här, vad vet jag här? Här, det är kanske en näsflöjt. Wow. Den här lilla boken. Jesusboken, Bibeln. Den ska du läsa och lära dig och läsa och ta intryck av och låta påverka dig. Jag önskar dig en jättefin ny månad. September är här. Augusti har varit affari. Men det här blogginlägget är för att celebrera, för att fröjda sig, för att fira att vi haft augusti. Så det här var alltså då Augusti, Mårten Talk, Augusti Celebration. Och nu undrar jag om vi skulle få sista... Hej, kolla här. Åh, titta.
Hipp hurra, hipp hurra, hipp hurra, la la. Hipp hurra, hipp hurra, hipp hurra, la la. Jag får sjunga, jag får fröjdas med. Och det här Nicke, som han hette, han kille här i början, minns ni? Han ska få slutordet. Nicke, kom då. Okej, jag kommer. Hej Mårten, hej alla. Mårten, får jag säga en viktig sak? Jo, säg bara. 10 sekunder. Okej. En, två. Nej, men du kan säga någonting. Ja. Jesus älskar dig. Tack kära vän för att du tittar och applåd för Mårten. Talk Augusti celebration. Yeah! Men Mårten, nu min ballong. Var är min ballong? Ja, där. Jag måste öva lite mera. Men vi ses igen. Följ med på Mårten Talk i fortsättningen. God bless you. Hej då. Ja, hej då. God bless. Hej då. Yeah.